Utan spelet skulle det inte vara så bra som det är nu. Ingvar Danielsson har varit hjärtsjuk i 4 år med de begränsningar i livet som det innebär. Men mycket tack vare det här bowlingspelet har han kunnat hålla sig något så när aktiv och förbättrat både sin fysiska och psykiska status. Self-care, egenvård, is very important for the patients, and a part of this self-care is being physically active. If we do this gaming, Wii gaming, people can play at the level they want to play. And people can also play inside. They can play with the wife or their grandchildren. Det är inom hälsouniversitetets forskning kring omvårdnadsvetenskap som det här spelet har introducerats i en pilotstudie med ett 30-tal hjärtpatienter från Vrinnevi sjukhuset i Norrköping. What we were looking for if patients don't only like it and have fun, but if they actually also improve their daily activities, because that's what we want them to be more physical active. So 53% of the patients actually increased the number of meters walked in 6 minutes. We don't want them to do only Wii and then do nothing anymore. It should be like a first startup and then to do feel more comfortable to go to the shop and do your own shopping again. Ingvar och hans fru Mona har gjort spelet till rutin. Ja, det betyder ju att vi får lite motion både Ingvar och jag. Och vi hjälper varandra. Om till exempel vi är trötta någon morgon och Ingvar säger jag vill inte spela idag, då säger jag det är klart vi ska spela och då kör vi. Och den här aktiviteten bidrar till att Ingvar kan fortsätta att jobba. Går vi ju rätt mycket och står mycket i och med att vi fortfarande jobbar då. Men för att kunna klara av det så måste man ju göra något själv. Jag märker ju när vi går ifrån garaget till jobbet. När vi inte har spelat någon period, då vill han gärna stanna när vi har gått ungefär 10 minuter och flåsa lite grann. Men när vi har börjat att spela, då går han. Så att det ger lite motion det här också. Runt 200 000 personer i Sverige lider av hjärtsvikt. Och en utvecklad egenvård skulle betyda mycket för bland annat den här gruppen. Egenvård är en viktig del i omvårdnadsvetenskap som är ett relativt ungt forskningsområde. Att egenvård är viktig, det finns studier som visar till exempel att de personer som bedriver egenvård i högre grad, de lever längre och de har bättre livskvalitet. Men sen finns det väldigt många obesvarade frågor om hur viktigt egenvård är. Och det är det som så att säga, är drivkraften för oss och vår forskning. Slutmålet är ju att personer trots att man har svåra kroniska sjukdomar ska känna att man har kontroll över sitt liv och känna att man har en så god hälsa som möjligt och att man har möjlighet att påverka saker i sitt liv. Anna Strömberg och Tini Jarsma har utvecklat en teori kring egenvård som både ligger till grund för patientens agerande och själva forskningen. We try to use different parts of the theory to guide nursing interventions. For example, part of the theory is that people have self-care maintenance, so to the activities they do to stay stable. For example, take medication, do their diet, do exercise. But another part of the theory is that people should monitor their weight, they should monitor if they have symptoms. Och den tredje delen av teorin är att veta vad man ska göra om något förändras. Om man ska byta medicin eller kontakta läkare eller sköterska till exempel. Det kräver ju en hel del av individen. Och det är ju precis som Tini sa, det guidar ju oss. Vad är det för olika stödinterventioner? Vad är det för olika utbildningsinterventioner som en person behöver för att få stöd i den här processen? Självförtroendet att bedriva egenvård är viktigt. Att man är motiverad och att man har tilltro till att man själv kan bedriva egenvård. Att man upplever kontroll över sin hjärtsvikt eller sin hjärtsjukdom. Men också att man har kunskap. Men kunskap är ju ganska komplext. Ja, för även om man besitter kunskapen så är det inte givet att man är motiverad att sköta om sin situation. Det ställer alltså ganska stora krav på patienten, men också i viss mån på anhöriga och inte minst på sjukvården. Lyckas vi med det så att säga så får vi ju många positiva effekter både vad det gäller
sjukvårdsresurser och för individen. Men att det är klart att det till ganska stor del så måste man förändra arbetssätt i vården. Att bli mer personcentrerat och individualiserat och mindre standardiserat. Även om fokus till stor del ligger på det individuella planet så kommer det här att leda till samhällsekonomiska konsekvenser. Tittar vi ju på överlevnad, vi tittar på hur många gånger man blir inlagd på sjukhus eller har andra sjukhuskontakter och kostnader för att till exempel göra en extra intervention med utbildning för att sen kanske i långa loppet minska behovet av sjukhusvård. Så att det är också en del av att, så att säga, inte bara mäta individens upplevelse utan också samhällskostnader och påverkan på hälso- och sjukvården. En liten del i egenvården för Ingvar Danielsson är vispelet med bowlingen. Det har blivit så lyckat så de har nu köpt spelet och spelar varje dag. Det märks ju att när man har satt igång och spelat en halvtimme så gör du ju de här rörelserna. Du böjer på knäna, du balanserar upp och ut. Om man vet om det så tar man i med toner och det tar ju i golvet då för att hålla balansen. Vi var så fascinerade av att ha det då, så då tyckte då kan vi lika gärna äga det då. Och forskarnas positiva pilotstudie leder nu vidare till en större studie. So now we have taken the concept of doing the games in a bigger study which is now funded by Vetenskapsrådet. And so we in total we will have a big study with 600 patients. Also from Italy and Israel, they will also recruit patients in the study.